Two Guns, en film med Denzel Washington, Mark Wahlberg och Paula Patton i huvudrollerna. Filmen handlar om Bobby och Stig, två halvkriminella snubbar som kommer på att de ska råna en bank. En bank som förvarar pengar åt maffian. Eh, när de har gjort det så inser de att ingen eller ingenting är som de, eh, vad de har utgett sig för att vara. Oj oj oj. Fantastiskt spännande. Eh, den här filmen är regisserad av Baltasar... Kormakor, jag kommer lägga upp en bild om ni inte förstod hur man tar efternamnet, jag är lite osäker på vad det är Kormakor, Kormakor, ah, skitsamma. Han har regisserat en film som heter Contraband, även den då med Mark Wahlberg i huvudrollen, som jag tycker är en helt okej okay film. Eh, med lite twist och spänning och sådär. Den här filmen kändes som en uppimpad version av Tango and Cash från typ 1987. Eh, det var en ren och skär actionfilm utan några direkta Vändning. Man försökte göra vändningar men det var, det var ju så förutsägbart så att det inte ens fanns. Och karaktärerna kändes nästan på gränsen som karikatyrer just med det här machosnacket och de här one liners. Och där. de skulle vara så coola så att det nästan blev, eller så att det blev obehagligt att titta på. Det var, det var en film som saknade verklighetsförankring överhuvudtaget, tycker jag i alla fall. Det är så synd för att skådespelarna och skådespelerskorna är ju bra. Denzel Washington är ju grym. Mark Wahlberg är ju fantastisk och Paula Patton, tyvärr. Hennes roll i den här filmen gick ut på att bara gå runt och åma sig i kläderna ungefär. Hon, skulle, hon spelade eh, Bobby, eller Denzel Washingtons då flickvän, 25 år yngre flickvän. Och hon fick inte alls mycket plats. Hon skulle bara gå runt och som sagt och visa upp sig, vilket jag tycker känns jättetråkigt för att i Precious till exempel som var hon ju fantastiskt bra. Varför kan inte hon, eller varför kan, kan inte tjejerna överlag den här filmen får mer utrymme. Den här, den här filmen var förutsägbar och ganska fjantig. Det var inte helt utan underhållningsvärde dock, så att den här filmen får två svaga gen för att jag skrattade till en och en halv gång och för att det är duktiga skådespelare som gör ganska tramsiga roller. Men ja, se den här när den går på TV om två och ett halvt år så, så räcker det.